Välkomna att fira gudstjänst idag på femte söndagen i påsktiden. Temat är att växa i tro. Idag kommer vi att tacka av Jan-Evert och Anneli. Vi följer första årgångens textläsningar som finns på sidan 1430 i psalmboken. Och kollekten idag, det är en rikskollekt som går till Sveriges kristna råd. Och det ger oss möjlighet att ta del i kyrkans arbete till stöd för människor som av olika anledningar tvingas på flykt. Vi ber. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Idag tänkte jag att vi tar inledningsordet innan vi sjunger första salmen. För dagens namn på latin är just cantate. Sjung till Guds ära. När vi sjunger så händer det ganska mycket i kroppen. Jag läste att det är jättebra för immunförsvaret, för när vi andas djupt så får vi mycket syre in i blodet. Och sen frisätter det också hormoner som gör att vi kan känna mindre stress, mindre smärta och mindre ångest. Och det tänkte jag att det är ju perfekt i dessa tider. Att vi kanske sjunger lite mot all coronastress. Så häng på det hemma. Ta upp en psalmbok och slå upp psalm 162. Sjung. Men med avstånd förstås, men så sjunger vi bort lite coronastress tillsammans. Och det gör vi till Guds ära. Vi sjunger psalm 162, vers 1-4. Thank you.
Och så låt oss be överlåtelsebönen tillsammans. Du som ville mitt liv och har skapat mig efter din vilja. Allt i mig känner du och omsluter med ömhet. Det svaga lika väl som det starka. Det sjuka lika väl som det friska. Därför överlämnar jag mig åt dig utan fruktan och förbehåll. Som ett lerkärl lämnar jag mig i dina händer. Fyll mig med ditt goda så att jag blir till välsignelse. Jag prisar din vishet, du som tar till dig det svaga och skadade och lägger din skatt i bräckliga lerkärl. Amen. Du vid strålande morgonsol ge oss mot och kärlek. Varme vår ska lyssna till dagens gammaltestamentliga text. Och det är om profeten Hosea. Han beskriver Gud
som en kärleksfull förälder till ett styvnackat barn. Vi läser om Guds kärleksförklaring till sitt folk i Hosea kapitel 11 och verserna 1-4. Herrens ord kom till Hosea. När Israel var ung fick jag honom kär, och från Egypten kallade jag min son. Men ju mer jag kallar på dem, desto mer går de bort från mig. De offrar åt balskudarna och tänder offereld åt beläterna. Ändå var det jag som lärde Efraim gå, och jag som tog dem i mina armar. Men de förstod inte att jag botade dem. Med trofasthetens band drog jag dem, med kärlekens rep. Jag var den som lyfter upp ett barn till kinden. Jag böjde mig ner och gav dem att äta. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Vi lyssnar också till episteltexten. Kärleken kommer från Gud, för Gud är kärlek. Det är ett centralt tema i den episteltext som vi idag läser från första Johannesbrevet, kapitel 4 och verserna 10-16. Detta är kärleken, inte att vi har älskat Gud, utan att han har älskat oss och sänt sin son som försoningsoffer för våra synder. Mina kära, om Gud har älskat oss så, måste också vi älska varandra. Ingen har någonsin sett Gud, men om vi älskar varandra är Gud alltid i oss, och hans kärlek har nått sin fullhet i oss. Han har gett oss sin ande, och därför vet vi att vi förblir i honom och han i oss. Vi har sett och kan vittna om att Fadern har sänt sin son att rädda världen. Om någon bekänner att Jesus är Guds son, förblir Gud i honom och han i Gud. Och vi har lärt känna den kärlek som Gud har till oss och tror på den. Gud är kärlek, och den som förblir i kärleken förblir i Gud och Gud i honom. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Nu sjunger vi tillsammans psalmen 646.
Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium. Så står det i Johannes evangeliet. Jesus sa: "Nu går jag till honom som har sänt mig, och ingen av er frågar mig: vart går du? Utan det jag har sagt er fyller era hjärtan med sorg. Men jag säger er sanningen, det är för ert bästa som jag lämnar er. Så om jag inte lämnar er kommer inte hjälparen till er. Men när jag går ska jag sända honom till er, och när han kommer ska han visa världen vad synd och rättfärdighet och dom är. Synd, det tror inte på mig. Rättfärdighet, jag går till Fadern och ni ser mig inte längre. Dom, denna världens härskare är dömd." Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Växa i tro, står det som överskrift den här söndagen. Och precis som Kristina nämnde i början så finns det också en latinsk text för den här dagen, nämligen Cantate. Det hämtar från dagens saltarsalm: "Sjung till Herrens ära, sjung en ny sång. Cantate Domino, cantate novum." Att man tänker på musik och konst när det handlar om tron, det är inte så märkligt. Musiken och konsten har ju den förmågan att gå utanför det vi kan förstå och tänka. Därför hör tro och musik samman så väl. Och sedan skapelsens morgon så går en vind genom vår värld som talar om detta. Och lyssnar vi riktigt noga så är det inte bara vindens susning vi kan ana, utan kanske också musik. Musik tillsammans med mycket annat vill stärka vår tro, vill få den att växa. Det finns många bilder för detta, för tron, men som trons växt så finns det en bild som är ganska aktuell den här årstiden. Vi är ju ganska många som den här tiden sköter om olika planteringar. Det är rabatter och det är pallkragar, det är växthus och det är balkonglådor. Allt för att vi ska få njuta av färger och dofter när den tiden kommer. Det som behövs är att det planteras. Fröet ska sättas i jorden och plantan ska sedan skötas om med vattning, gallring och annat som hör till. Sen säger en del att man också ska prata med sina växter, och det kanske är så. Det är som en bild för vad den här dagen handlar om. Trons växt. Ett trons frö har planterats, men det kan inte bli så mycket av det om det inte sköts om med kärlek och omtanke. Jesu lärjungar hade inga pallkragar eller växthus, men de hade mästaren som de följde, som berättade om tron. Och vi befinner oss mellan Jesu uppståndelse och hans himmelsfärd.
Lärjungarna funderar över sin framtid, ibland bakom stängda dörrar. De är rådvilla. Ibland försöker de komma tillbaka till någon slags vanligt liv igen. Och under tiden så kommer de ihåg ett löfte att de ska få möta Jesus igen på berget i Galileen. Han har redan visat sig för dem vid olika tillfällen, men mötet på berget kommer att bli annorlunda eftersom han kommer att hålla det sista talet till dem innan han lämnar dem. Här ser man att Jesus ger sina lärjungar något viktigt och något som vi ofta behöver i livet, nämligen tid för att kunna växa. Han låter dem bli lite mognare i sina funderingar och i sin tro, så att de kan ta till sig det som han ska säga till dem i det sista talet. Nu kan man ju inte jämföra detta med att växa i tro med att till exempel hoppa höjdhopp eller hoppa längdhopp eller något sånt, där man kan slå nya rekord hela tiden och växa på det sättet. Trons förhållanden är något helt annat. Det är inte att bli bättre, men det kan vara att bli starkare, styrkt i den tro man har. Den tro som kanske bara är en längtan, men redan längtan efter att tro, det är ju tron. Vad är det då som gör att man växer, att man blir styrkt i sin tro? Det händer ibland att jag får frågan varför jag blir präst. Jag skulle kunna svara ganska så fromt och säga någonting om den heliga ande. Men jag brukar alltid svara att det beror på olika möten som jag fått vara med om. Möten med människor som fått betyda någonting för mig. Jag hörde en gång en präst som berättade om vad som gjorde att han växte i sin tro. Det var bland annat då han av en tillfällighet blev sittande bredvid en synskadad man i en kyrkbänk när det var högmässa. Prästen var då av den rationella sorten som inte tyckte att nattvard var så viktigt. Men när det var dags att gå fram till nattvarden så tänkte han sitta kvar. Men den blinde mannen tog tag i hans arm och då gick de tillsammans fram till nattvardsbordet. Det var en händelse som fick honom att älska mässan, älska nattvarden. Och vi ser av det att den heliga ande ofta handlar om möten och ganska så materiella förhållanden. Jag vet själv hur det var när man var konfirmand här för väldigt många år sedan i domkyrkan. Hur stort allting var för en vilsen 14-åring att komma in här. Var prästen högt upp i predikstolen. Det var orgeln som brusade och spelade. Det var ljuspunkterna här uppe i taket som fascinerade mig. Men framförallt människorna man mötte här. Och jag har ibland gått tillbaka till min kyrkogångsbok som jag faktiskt har kvar. Och för att se hur jag uppfattade saker och ting. Och det är ganska så förunderligt att läsa vad jag skrev från kommentarer. Men allting sammantaget blev ändå till en tro som växte. Ibland så kan helt obegripliga saker gör att man växer. Jag kommer ihåg en sommarsöndag i tonåren i Skoghalls kyrka. Då kantor Hagman spelade salmen 256. Ingen hinner fram till den eviga ron som sig eldigt framtränger. Ja, hur kan någon sånt frammana överhuvudtaget någonting hos en tonåring?
om inte genom den heliga ande. För den psalmen då har följt med sen resten av livet. Jag tror att var och en kan komma på händelser och möten som ger någonting åt växten. Som näringen som blomman får där i pallkragen och som den också behöver. Och när jag på frågan varför jag blev präst så svarar jag så som jag gör. Så är det egentligen svaret som ligger bakom den heliga ande. Hjälparen. För det är det vanliga ordet för anden. Hjälparen. Som är som vindbruset som går genom världen. In i kyrkor. Som kanske bär med sig orgelbrus. Kanske från våra excellenta organister. Jörgen och Eniken. Här är domkyrkan. Men också nya sånger. Om vi lyssnar noga. För vinden i sig har ju inget ljud. Det är bara när den far in bland trädens kronor som vi ser att någonting händer. Människor börjar tro. Människor börjar bry sig. Ser varandra. Bär varandra. Vi ser andens frukter som gör att vi kan se att det finns liv. Jag tänker vad enkla ting ibland egentligen det kan vara som ger växt. Det kan vara Annelies kanelbullar i församlingshuset. Men det kan också vara vänliga ord från dem man möter på pastorsexpeditionen eller på andra platser. Allting sånt som ger oss den tid till eftertanke och bön som också lärjungarna fick innan Jesu tal där på himmelfärdsberget. Han har gett oss uppdraget att vara kyrka genom att döpa och att lära. Det som kyrkans verksamhetsplanering som inte behöver göras på nytt utan som finns där som det stora uppdraget. Och det är med den heliga Teresas ord, den lilla väg som vi har fått att gå tillsammans som kyrka. Och som människor. Amen. Låt oss så, var vi nu än är, stå upp och stämma in i trosbekännelsen. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den heliga ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nedestigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida. Därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den heliga ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Stort tack Jan-Evert för predikan. Den berörde. Nu kommer vi till en moment i gudstjänsten som är lite sorgligt men är fylld av tacksamhet. Och om det nu inte hade varit corona då hade vår ordförande för församlingsrådet varit här och riktade några ord till dig Jan-Evert och till dig Anneli. Men nu skickade han texten till mig som jag läser upp. Då
Domkyrkoförsamlingens församlingsråd vill idag avtacka vår präst Jan-Evert Pettersson och församlingens husmor Anneli Magnusson som nu lämnar sina tjänster i Domkyrkoförsamlingen. Jag börjar med dig, Jan-Evert, skriver Bengt. Du har tjänstgjort som präst hos oss i knappt 7 år. Du är en utmärkt förkunnare. Dina gudstjänster är glädjestunder. Då ditt ord ger uppmuntran, tröst, kraft och mod, men som också leder till eftertanke. Du har förmågan att hjälpa människor att upptäcka Gud i deras liv, att få människor att växa i tro. Du är en person som aldrig framhäller dig själv och användet av vassa armbågar är dig helt främmande. Det innebär inte att du är en vek person. Du kan säga ifrån om det behövs och backa inte av bekvämlighet utan står för din åsikt. Kvalitet, engagemang, entusiasm, omsorg och omtanke har hela tiden präglat ditt arbete i församlingen. Ovanstående egenskaper har gjort att du varit mycket uppskattad och omtyckt av såväl arbetskamrater som förtroendevalda och gudstjänstbesökande församlingsbor. Så till dig, Anneli. Du har tjänstgjort som församlingsvärd i Domkyrkoförsamlingen i exakt 3 år. När du nu ska lämna oss är jag fortfarande i chocktillstånd över att du ens kan fundera på att överge oss i församlingen. Du är hjälpsam, prestigelös och självständig. Dina torsdagsluncher är utsökta och du vet när dina medarbetare vill ha kaffe tillsammans med ditt förödande goda kaffebröd. Du ser även till att församlingshuset alltid är fejat och prydligt. Jag hoppas och tror att du trivs med dina arbetsuppgifter och framförallt med dina arbetskamrater och att en bit av ditt hjärta för alltid kommer att höra hemma här i Domkyrkoförsamlingen. Församlingsrådet kommer att minnas dig med glädje samtidigt som vi önskar dig lycka till i framtiden på ditt nya jobb i Kristinehamns församling. Som ett ringa bevis på församlingsrådets uppskattning av det arbete ni båda uträttat i församlingen och som ett uttryck för vår beundran, respekt, tacksamhet och tillgivenhet vill vi överlämna en blomma med tillönskan om hälsa, glädje och lycka under åren framöver. Ni får blomman alldeles strax, men jag tänkte att jag som församlingsherde stämmer in fullt ut. Tack Bengt för dessa ord. Jag hoppas att du ser och hör oss här nu. Jag hade inte kunnat säga det bättre. Jag vill bara lägga till att vi hoppas att vi ses framöver och att vi försöker göra en församlingsresa till Kristinehamn så fort det är tillåtet igen. Guds rika välsignelse till er båda. Nu får ni komma fram. Och ni får naturligtvis också en bok om domkyrkan. Så att ni kan bläddra lite och komma tillbaka på ett sånt sätt. Stort tack Anneli på församlingsrådets vägnar och personalen församlingen hälsar också. Nej, jag får ingen kram. Jag hade gärna velat ge er en kram också, men vi får ta det så här. Lycka till. Allt gott. Och nu sjunger vi psalm 254. Thank you.
Så låt oss beva kyrkans förbön. Gud, vi kommer inför dig i bön. Vi kommer med vår oro och vår längtan till dig som ber allt. Vi ber för dem som står oss nära, våra familjer, våra vänner och dem vi möter i vår vardag. Gud, var hos de ensamma och sjuka. Särskilt ber vi idag för barnen och unga. Vi blir stilla i tacksamt minne över dem som genom döden tagits ifrån oss. Rolf Anders Andersson, i en ålder av 82 år, 11 månader och en dag. Astrid Margareta Axelsson, i en ålder av 74 år, 9 månader och 4 dagar. Lars Elof Gunnar Björklund, i en ålder av 87 år, 6 månader och 23 dagar. Per-Erik Sören Brun, i en ålder av 71 år, 5 månader och 22 dagar. Kerstin Ingeborg Dalsman, i en ålder av 91 år, 1 månad och 8 dagar. Lars Hilme Sigvard Engström, i en ålder av 88 år, 10 månader och 9 dagar. Erik Olof Albert Eriksson, i en ålder av 98 år, 3 månader och 24 dagar. Olaf Hansson, i en ålder av 89 år och 17 dagar. Karl Olof Johansson, i en ålder av 86 år, 6 månader och 22 dagar. Mats Tåbjörn Kullgren, i en ålder av 90 år, 10 månader och 18 dagar. Karin Alice Maria Larsson, i en ålder av 80 år, 9 månader och 26 dagar. Rolf Sune Magnusson, i en ålder av 83 år, 4 månader och 5 dagar. Ragna Hilding Nilsson, i en ålder av 82 år, 8 månader och 19 dagar. Och Nils Gunnar Olsson, i en ålder av 81 år, 5 månader och 16 dagar. Tack för allt de fått vara och betyda och ge. Låt ditt eviga ljus lysa för dem. Vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Gud, du som är Nordens och modets Gud, vi ber om din hjälp i en tid då sjukdomen sprider sig över vårt land och vår värld. Vi kommer till dig med rädsla, vilsenhet och bön om kraft. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi tackar dig för din kyrka, för kyrktornen som påminner om att det finns något mer. Tack för diakonin, tack för sången och alla de andra sätt på vilka vi får vara en del av ditt rike här på jorden. Vi ber för kyrkan i vårt stift, för alla som lever, bor och verkar här i de olika församlingarna och kontrakten
i Dalsland och Värmland. Vi ber för vår biskop och för alla som fattar beslut. Tack för din andes kraft som är ibland oss och vill leda oss. Här är du, inte långt borta från någon enda av oss. Vi ber för de sjuka som vi har gemenskap med genom Borgo-överenskommelsen. Idag särskilt för Church of England, Southwark Stift, biskop Christopher Chesham, biskop Richard Cheatham, biskop Jonathan Clark och biskop Karovaje Dorga. Och vi ber för kyrkan i Norge, Björkvin Stift, biskop Halvor Nordhaug. Lovad vare du som styrker den som är svag i tro och inte överger någon. I Jesu namn. Amen. Låt oss tillsammans be Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Vi sjunger psalm 517.
Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.